VR total XOE, VBET at X R minder NT, inverde oxat X opetil 2 R minder NT opetil 2 för klara hur du tänker. Vi ska bara titta på ett tillfälle att det är fel. Då har vi bevisat den här med dem. Men vi testar både X och Y är positiva. Så har vi 2 är mindre än 3. Vi kan använda det. Det är sant ju. Men om vi tar kvadrat på båda, då har vi 4 är mindre än 9. Då är det sant. Både X och Y är negativa tal. Då har vi negativ 3 är mindre än negativ 2. Det är ju sant. Men om vi tar kvadrat på dem, så negativ 3 gånger negativ 3 är ju 9. Och sen negativ 2 gånger negativ 2 är ju 4. Då är det tvärtom istället 9 är större än 4. Så det här är ju falskt. Så när båda är negativa tal, då är det falskt. Så det, den här förhållandet är inte alltid sant.